Välkomna till avsnitt 2. Vi har fått superbra respons på vårt premiäravsnitt. Och det är hur kul som helst, eller hur? Över 2000 visningar. Mm. Och om ni har missat det så kan ni faktiskt gå in på vår Facebook-sida. Skönhetspodden på Facebook. Den här veckan har vi tänkt ta upp det här med smink som vi älskar mest. Och smink har faktiskt funnits så långt tillbaka i tiden. Och det har vidareutvecklats med åren också. Så det finns en hel del märken och ett väldigt stort utbud. Och en hel del olika sminktrender också. Vi har varit på Makeup Store och pratat lite med människor om trender och sånt där. Men inne på Makeup Store gjorde vi ett reportage. Och det är om höstens sminktrender och det ser ut så här. Vad är höstens trender? På hösten funkar det alltid väldigt bra med mycket mörka läppar och även mycket matta färger på ögonen, mycket mörkt, mörkbrunt och grönt och sådär. Mm. Är det några speciella färger i höst? Det var väl lite där precis som jag sa, det här gröna, mörriga och mycket brunt. Vi har lite tipp eller lite där precis som man kan kolla på. Så det är väl det som har kommit nu till hösten. Ja, har du någon personlig favorit? Jag älskar ju mörka läppar. Så jag kör mycket lila och vinrött och sådär på hösten. Så det är perfekt för mig. Jag älskar hösten för då kan man dra på mycket färg. Och har du någon personlig favorit? Ja, jag älskar ju röda läppar. Så om man kör röda läppar och lite matta bruna skuggor på ögonlocken. Jättesnyggt. Tack så mycket. Ja, det var ju mörkt som gällde. Även skogsaktiga färger, murrigt och matta färger, bruna, mörka läppar. Ja, och sen så gick vi runt till en del folk inne på vågen och sånt där som sagt. Och där frågade vi dem vad de tyckte om höstens trender. Vad tycker du om höstens make-up-trender? Jag tycker det är snyggt för att det är mörkt. Och det är snyggt med mörka färger. Vad tycker du om höstens make-up-trender? Jag gillar inte mörka färger så jag föredrar ljussminkning i höst. Tack. Vad tycker du om höstens make-up-trender? Jag tycker det är väldigt snyggt för jag gillar mörka ögon och det passar alla årstider. Ja. Vad tycker du som kille om höstens make-up-trender? Jag tycker det är snyggt. Det ska vara lite mörkt och det är lite mörkt och så ute. Så jag tycker det är jävligt snyggt när man har lite mörka grejer och så på. Jävligt snyggt, skitsnyggt. Vi var på eventet Fall for Fashion som var på Vågen Galleria och kollade in modevisningen som de hade. Och så där såg det ut. Nu är vi på Vågen och vi ska kolla in eventet Fall for Fashion. Häng med! Idag har vi med oss tjejerna från Fauni. Kul att ni kunde komma. Ni kan ju berätta lite om er själva. Jag heter Fong. Jag heter Setni och vi är de som startade företaget Fauni. Och vi syr massa kläder. Främst kollektioner och fina klänningar och så. Hur började er resa? Vad fick er börja designa? Uh-huh. Vi började teckna, alltså teckning är där vi börjar med. Så vi tecknade prinsessor och sånt där och som barn brukar man teckna väldigt ensidigt, ofta samma klänning. Sen efter ett tag så behöver vi ändra klänningarna och sy om dem lite grann. Fast det var ju mest i högstadiet när syslöjden kom in. Vi började sy lite mer på allvarligt, annars var det liksom en nalle man sydde kanske.
Vi har hört att det inte alltid är en dans på röda rosor som designer. Har ni något speciellt tufft tillfälle som det är som svårast? Alltså tiden. Att få ihop alltihopa, det tar ju ganska mycket tid. Man har ju liksom för sitt jobb, så har man ju ett privatliv, så har man ju det. Så att försöka få ihop det, det är väl mest, det jag tycker är mest jobbigt idag, svårast. Man får ju räkna med att man har två jobb. Så man kommer hem och efter sitt riktiga jobb då, eller vad man säger, då sitter man på soffan och varvar ner. Det gör man inte, utan man sätter sig bakom sin maskin och syr. Och tiden räcker inte till alltså. Nej, det är väldigt. Vad skulle ni gjort om ni inte var designer då? Hjärtkirurg. Någonting kul i alla fall. Någonting som, alltså det handlar inte bara om att tjäna pengar, utan man tycker om att göra det. Ja, så kreativt. Eller jag är hjärtkirurg eller typ arkitekt. Någonting för att liksom, något roligt. Fast jag tycker det är jättekreativt att sy klänningar. Jo, alltså först och främst vill vi bli där. Ja. Det är där liksom vi satsar på. Men om inte det går så får vi hitta något annat. Men det ska gå för. Ja. Har ni någon person som har inspirerat er till att börja designa? Ja, Lars Wallin. Mm. Han är väldigt fina klänningar. Mm. Så här fina couture-klänningar. Och som det man såg, det är liksom så här, varje klänning är liksom wow. Det är någonting speciellt med varje klänning. Mm. Så bara det att alltså, man kan kolla på det hur länge som helst fortfarande. Mm. Kolla in detaljer och sånt där. Så han är riktigt, han är grym. Ja, riktigt bra förebild. Har ni några karriärtips för de som kanske vill bli designer? Jobba hårt. Uh-huh. Och sen så det är ju liksom, som sagt, man får inte, man kan inte gå hem och bara chilla. Men sin fritid lägger man liksom på att jobba hårdare. Det är jätteklyschigt, men ge aldrig upp. Mm. Bara sy på och kämpa. Ska vi kolla på er kollektion? Mm. Ja. Är med er. Vad är här bak? Ska vi se här. Det är bara fem klänningar av vår senaste. Men hur har ni tänkt då? Tänker ni på att hur modellerna ser ut? Och ja, faktiskt. Vi gör mycket där. Om det är någon som är lite kraftigare, hur tänker ni då för om det vill se smalare ut? Då draperar man. Okay. Oftast brukar man vilja drapera och sen så visa. Mm. Jag brukar visa det ställen där de är smalast. Mm. Liksom vid midjan som folk är. Mm. Och sen så draperar liksom lite här och lite vid bysten så man får en får en liksom kvinnlig form. Mm. Man framhäver kvinnan lite mer. Mm. Mycket tygval också. Tygval hjälper väldigt mycket. Ja, det är ju färgerna också. Vad väljer ni för färg då i så fall? Alltså om man är blond så brukar jag vilja ha lite mer kalla färger. Okay. Men det funkar ju, varm också funkar. Men jag tycker det är extra snyggt om man är blond. Som det ger lite mer effekt tycker jag. Ja. Mm. Och sen när man är lite brunhår, lite varm så kan man ta lite mer varma färger. Men som sagt, det beror sig på från person liksom. Mm. Till exempel en tjej här, hon var ju brunhårig men hon hade en lite mer, vad ska man säga, typ turkos klänning. Mm. Och det är bra att ha snyggt. Liksom. Mm. Det börjar på. Hur har ni tänkt bakom den här klänningen? Den är ju skitsnygg. Tack. Den där tänkte vi, alltså vi vill ju liksom, när vi ser klänningen så vill vi helst visa något som inte har visats förut. Ja, för då, den här, hur ska man täcka bysten? Den täcker ju. Den täcker hela. I princip. Okay, tjejen som hade på sig hade i och för sig lite nipple cover. Så sen får man inte ha alldeles för stor byst heller. Nej, då kommer det inte täcka. Men, hon var ganska nätt upp till och sen så när man drar på det så såg det riktigt fräsigt ut. Mm. Vill jag göra någonting extra? Vill jag typ använda mer än bara tyg som material? Uh-huh. Och det är riktigt kul att göra med klänningar. Det blir mer, inte folk mer, så här, man kollar mer på det då. Mm. Och så har vi den här då. Ja. Och framöver inte den här lite formen också? Eller var, jo, den är ju väldigt. Nu ska vi dra upp här också. Den här är väldigt djup i ryggen. Här nere. Mm. Och, alltså här var designen ganska simpel. Utan det var ju med tyget vi satsade på. Mm. För den är väldigt glittrig. Men hur jag tänker, eftersom att kjolen är så lång. Det känns som att ryggen är. Ja, det är sjöjungfruform är det. Är det där? Ja, det går ju hela vägen. Mm. Så här, ni är tajt i lite ovanför knäna, sen släpps det. Och det är mycket för form, det är Så den här, en som är lite mer kurvig, kan den ha den här klänningen? Absolut, det tycker jag. Mm. Bara den är bekväm i sin kropp själv också. Okay. Så för den sitter liksom som en korvskinn. Ja. Den sitter väldigt tajt. Okay. Mm. Den här är lite mer romantisk. Ja. Oj! Jag och sen så är det, gjorde vi två slitsar, bara för att det skulle bli lite mer. Det skulle hända lite mer. Mm. Och sen här bak är en ganska djup ryggen också. Jättefin. Tack. Väldigt simpel. Ja, den är väldigt stilren. Ja. Den tjejen som hade på sig den här, hon är väldigt särskild. Vi kollar mycket när vi, för det här sköra klänningen var ett projekt från början. Mm. Då vi skulle sy klänningar till varje tjej som vi tyckte skulle passa dem. Vi kollar på det är ofta, alltså alla våra vänner. Mm. Så vi kollar på deras kroppar, deras stil och sånt där. Och så försökte liksom göra en klänning som liksom var dem. Som man såg att det tillhörde dem. Liksom.
Som till exempel hon som hade den här Fanny. Hon är väldigt gullig i stilen. Ja, väldigt så här, söt och romantisk. Ja. Och det passar den här klänningen då. Ja, absolut. Så då tyckte vi att... Så det är ju en tanke bakom alla klänningar också. Precis, det är inte bara att sy. Nej, alltså man kan inte kasta på en klänning på en tjej som inte passar det. Mm. Det kommer synas så mycket och det blir inte bra i slutändan. Mm. Är de obekväma i det så syns det jättetydligt. Ja. Även om Anna tycker det är fint och fast hon själv inte trivs i det, då syns det. Så då skickar jag lite ut en tjej på en visning med den klänningen. För hon ska verkligen trivas i det och verkligen känna att det här är verkligen min stil. Annars är det inget jag tycker. Men jag tänker, om man skulle vilja ha en klänning av er, är det någonting som... Ja. Ja, eller man får köpa kanske. Absolut, ja. Vi håller på med en hemsida just nu. Mm. Men annars är det ju, kontakta oss. Mm, ja. Det är mycket nu, det är några tjejer som är inne och kontaktar nu efter balklänningar. Mm. Ja, balen är ju balen så här. Exakt. Bal och studentklänningar. Mm. Har vi lite, och en bröllopsklänning på gång, tror jag. Så det är några som hör av sig. Så bara hör av sig då. Ja. Mm. Sen har vi lite, alltså vi har ju Örebros modvecka och sånt där. Ja. Lite vardagskläder på gång också. Jaha, ja. Så det är inte bara fest? Nej. Vi kör alla. Mm. Alla kläder. Vi kör alla typer. Ja. Och då, hur tänker ni samma grej då, eller? Nej. Just det här kollektionen som vi har tänkt nu, modveckan, det är baserat efter en låt. Okej, okay, ja. Som vi tycker är väldigt bra. Och den är så ganska mycket attityd och så. Det beror lite på faktiskt. Mm. När man syr en tjej, då kollar man på själva människan. Men om man syr en kollektion, man kan inte kolla på alla modeller, utan då kör man efter något som inspirerar. Det ska vara rövtråd. Ja. Någon inspirationsgrej. Mm. Ja, det var väl allt där. Ja, tack så jättemycket, Nella, för att ni kunde komma. Ja.